Nordkoreas härskare Kim Jong-un fortsätter att skicka signaler om att det verkligen ska bli ett toppmöte mellan honom och USAs president Donald Trump i nästa månad. Idag släpptes bilder från ett möte som Kim höll med det nordkoreanska kommunistpartiets styrande politbyrå igår. Enligt den statliga nyhetsbyrån ska den nordkoreanske ledaren ha delgivit de höga partifunktionärerna hur han tänker sig en framtida dialog med i första hand USA. Och nyheterna Samir Abueid befinner sig på reportageresa i Nordkorea. Det har ju kommit uppgifter om att Nordkorea kan tänka sig att diskutera kärnvapennedrustning. Hur troligt är det? Ja, de har nu sagt det själva, så att det är väl det som är förutsättningen för att det verkligen ska bli ett möte mellan Nordkorea och USA. Men Nordkorea har ju också en hel del krav. Dels så vill de att det här hotet från USA ska försvinna, att USA kan komma att försöka störta regimen här. Det vill de ha garantier att det inte kommer hända. Och sen så vill de också att de hårda sanktionerna som drabbar landet här, att de också lyfts. Men det finns de som tvivlar på att Nordkorea då, som har forskat och utvecklat kärnvapen då i 70 års tid nästan, och nu har de kärnvapen, att de då helt plötsligt ska göra sig av med dem. Vad kan det vara mer som Nordkorea hoppas få ut av det här mötet? Ja, det är de två viktigaste sakerna då, att hotet från USA då avvärjs, och sen då de här sanktionerna som har ökat de senaste åren. De lider ju hårt här ekonomiskt och de är väldigt isolerade. De vill att den här isoleringen ska brytas, och jag har träffat många nordkoreaner här de senaste dagarna som säger att de vill ha mer samtal, mer diplomati med omvärlden och inte vara så här då slutna och isolerade som de är idag.